Lyssna. Jag har ju pratat om ljud. Ljudets betydelse. Det första som någonsin kunde ha. Förmodligen. Så kunde ha blivit. Är ljud. Ljudets effekt på människan är otroligt stark. Nu sa jag otroligt igen. Ja. Fantastiskt där. Alltså, allting har ett ljud. All vibration, all frekvens är ljud. Men det är också ljus. Och det är i vissa fall materia. Och det är i vissa fall andra. Så. Men ljud är det alltid. Men våran förmåga att lyssna. Våran förmåga att höra. Är begränsad. Vår förmåga att lyssna är upp till var och en. Men ljudet har en fantastisk betydelse för oss. Det förändrar varje frekvens i oss. Det är viktigt. Det är alltså då också viktigt hur du ljudar, hur du låter, hur du ljuder. Hur säger man? Eller hur? Hur säger man? Det är det vi pratar om. Det är viktigt hur vi uttrycker oss. Det är viktigt hur vi låter. Vilket ljud som kommer ur oss. Eftersom ljud som kommer till oss är fantastiskt viktigt för oss. Så ljud är viktigt. Och vad är det vi hör? Har du tinnitus så är det något ljud du hör hela tiden. Ett ljud som du inte skulle höra om du inte hade tinnitus. Tinnitus är en störning. Det är en störning för någonting annat som du skulle ha hört istället. Om du lyssnar. Det är upp till var och en att lyssna. Det är upp till var och en att lyssna. Förmågan att höra är en annan sak. Men vi hör inte bara med våra öron. Vi hör med hela vår kropp. Hela vårt väsen. Jag är säker på att ni har varit på någon fest någonstans. Kanske hamnat mitt framför en högtalare som vräker ur musik. Och det känns i hela kroppen. Du har lust att dansa kanske. Eller så är det så att det inte matchar dig och då går det därifrån. Vi vet att ljud spelar roll i tränings- och motionssammanhang. Aerobic. Vad heter det innan aerobic? Jumping, heter det så? 125 beats per minute. Det är den önskvärda hjärtfrekvensen som man vill åstadkomma just med den träningen. Den önskvärda hjärtfrekvensen spelar man ut ur högtalaren för att påverka din kropp. Att komma upp till den nivån. Att lägga sig på den nivån. 125 slag i minuten. Och då spelar man musik och pitchar den. Så att man får 125 beats per minute. Det påverkar kroppen. All musik påverkar dig. Allt som låter påverkar dig. Och det du låter påverkar dig. Det du låter påverkar dig.
Det du låter påverkar andra. Men just det där att höra sig själv är viktigt. Höra ditt tal och när du sjunger och vilket ljud du än skapar. Att höra sig själv är viktigt. Din inre röst är också viktig. Och det kan vara så att du kanske inte hör den genom ljud, men du känner den. För att ljudet ligger på en nivå av din inre röst som inte är hörbart för trumhinnan. Men du känner rösten om du har en inre vägledning. Nu har vi avbrutna med reklam. Vänta ett tag. Det jag spelar i bakgrunden, det är en låt som, den är 10 timmar lång just den här. Den heter Weightless. Viktlös. Weightless. Och den är gjord av Marconi Union. Det är en grupp. Marconi Union har gjort musik som heter Weightless. Just det jag har nu som spelar bakom dig, bakom mig, är 10 timmar lång version. Den här musiken som jag har bakom mig är skapad av neurologer bland annat. Men det är ju musiker och det är andra människor som förstår kvantfysik, som förstår musik, som förstår frekvens, vibration och så vidare. Den här musiken är gjord för att reducera ångest. Och i genomsnitt på test, när man har testat människor som lyssnar på den här, så har de fått fram att just den här musiken reducerar ångest i genomsnitt upp till 65%. Just den här ångesten. Just den här musiken. Just den här musiken har bevisat har ångestdämpande effekt på människor och då också på djur och då också på växter, då också på blommor, då också på allting. För att människan är en del av allt och vi fungerar inte speciellt olika innerst inne. Även om vi ytterst ute lyckas förneka det ibland. Vi lyckas förneka oss själva ibland. Men. Alla rimligheter, alla möjligheter finns för dig att erkänna dig själv. Lyssna. Weightless. Ja. Det resonerar rätt bra tycker jag. Ljud är viktigt. Men kom igen nu. Kom det reklam igen.